Ja, god dag. Tjena, kolla. Då ska vi försöka att nå Janis. Janis Dompis, som är den här härlige mannen som har överskridit sina förmågor. Ja. Och får vi hoppas att han svarar att han har tänkt över saken och att han tänker inte registrera det. För det är det jag hoppas att det här kommer att mynna i. Men ifall han har ändå gjort försök att registrera det, då får vi ju fråga honom lite mer om och upplysa honom lite mer. Jag ringer till honom nu. Ja, det var inget svar där. Ja. Så ifall han har nu tänkt sig att det här är för läskigt och han svarar inte, då har vi ju två varianter. Antingen har han registrerat det där, eller så har han backat och bara vill inte svara eller kan inte svara. Fast han var ju väl varnad att det är klockan 6 lettisk tid, och nu är det 6:10, att lettisk tid, att han kommer bli uppringd. Så det är inte lämpligt av honom att inte svara. Nej. Och det är en så viktig sak. Ja. Så, men när kom du i kontakt med Nekon? Han ringde upp bara av sig själv. Det är så här att vi är ju faktiskt vänner. Och det är därför han också kan det här med OXA. Och han är ju ändå medicindoktor. Och han kan förstå hur viktigt det är att ha den här metoden. Men problemet är ju att han är ju medicindoktor. Och han är hela tiden i den här falska världen. Han är ju typ, han arbetar inom patenterade, inom patenterad verklighet. Och han har sagt till mig att han har själv också varit i Genève, i World Intellectual Property Organizations huvudkontor. Jajamän, det är en sån där doktor som far runt lite och... Ja, det där är nog en farlig doktor och en med. Men samtidigt också, det är ju en tillgång såklart. För vi måste ju ändå... Ja, men du vet, de där jesuiterna vill infiltrera allting. Nej. Han är inte så där infiltrerare. Han är verkligen inte det. Jag känner ju honom. Han har varit inom frihetsrörelsen i hela sitt liv. Men problemet är att frihetsrörelsen är verkligen... död nu. Ja. Och de har alla övertagits helt enkelt av den här det här monstret som kommersiella kodsystemet och med hjälp av artificiell intelligens har nu övertagit allting. Och det är väldigt och det man kan förstå faktiskt att människor förstår inte hur man ska införa någonting utan det här systemet som har svalt allting. Och man och då har han ju försökt att tänka sig hur man ska använda det här inom det här kommersiella systemet. Ja, och man kan förstå att i 30 år har de zombierats och programmerats att man måste göra business och måste göra business. Så man förstår inte längre hur man skulle kunna göra något annorlunda. Nej, det är nog så. Och så jag har ju sagt till honom att han kan ringa mig och jag kommer bota honom. Mm. Det är det jag har sagt, att du har blivit sjuk.
Du har blivit, du är ju inte psykiskt sjuk av naturen. Och du är ju inte en brottsling av naturen, men du har blivit programmerad för att begå det här brottet. Och jag kan bota dig, ring mig och jag ska arbeta med dig. Det har jag sagt till honom. Men det är klart, han har ju nu stått där igen idag, hela dag har han varit på den här mässan. Där alla patenterar sina upptäckter. Och han har varit så oförskämd att han har sagt till mig igår kväll att varför jag har inte patenterat saker, för att jag har ju typ inte upptäckt någonting. Trots att han försöker nu att patentera min innovation, va? Oxa är ju totalt skapad av mig. Ja. Till och med ordet oxa är skapad av mig. Och så försöker han patentera det här nu. Så det här är rätt allvarlig vansinne. Ja, sen är det. Man tänker patentera det i sitt namn. Ja, precis. Och dessutom, från början sa han att vi ska patentera det tillsammans. Och nu vill han patentera det själv, för han har kollat på webbsidan att det är faktiskt billigare att patentera det själv. Och så, sen vill han ju inte ha, han vill ha hela kontrollen över det också, såklart, när det tillfället ges. Ja. Och det är ju väldigt underbart också att det händer på det viset, att vi kan se hur härliga människor kan bli alldeles förtrollade av de här verktygen som satanismen har gett människor nu, med de här patent och, ja, och den här konkurrensen och det här att man måste typ slå sig fram och stampa över huvuden. Så, och det finns ju inget alternativ, som mycket riktigt ni skriver i er skrivelse. Mm. Förutom vår. Mm. Och, men nu är det så att ifall han undviker oss och inte infinner sig, då behöver vi ju att någon tar kontakt med honom. Från värnpliktiga och sheriffen och börjar utreda den här frågan lite mer. Du får skriva en mail till honom och ett brev att vi förbjuder den här patenteringen, för den är helt i vansinn. Ja, precis. Det kommer vi att göra. Och så det här samtalet med honom har jag också spelat in, och det finns en video, och där har jag mycket tydligt förbjudit det. Ja. Och den videon ska det också sättas in till det här mejlet, visst. Och den är ju datum placerad också, så är det. Men men hur motiverar han att göra det mot din vilja då? Bara att du var billigare och körde på bara honom? Eller vad fan? Nej. Han var grymmare än så. Han började råljuga att det är hans upptäckt. Att han har kommit på den 10 år sedan. Och jag bara har genomfört det. Den där karl, han är genomförlig. Ja, det har blivit så. Det här är väldigt farligt. Ifall han patenterar det, vill han ha 10% på allt som skapas av Oxa-medel. Ja, det är ju vansinnigt. Helt vansinnigt. Han vill ju stjäla alltihopa. Ja. Det är typiskt bankerna jag sett. Nej, den där karen, han är inte litteratör. Nej, det är han inte. Han är bara vansinnig. Jag känner honom mycket väl. De blir vansinniga. Jag hade samma problem med en annan man i Lettland, som jag tillsammans med honom vi återskapade lettiska föreningen, som är grunden av staten ju. Och sen när väl han fick började känna makten, han blev som förbytt. Han skulle bara typ bestämma över huvudet, och allt skulle vara så där primitivt och omöjligt enligt hans mall, va? Trots att han saknar till och med kunskaper i engelska för att överhuvudtaget förstå vem som har ockuperat
landet. Ja, men det låter ju inte som det där var något vidare att hänga i julgranen. Men... Jo, jag tar det här som en gåva faktiskt. För det här hjälper mig med att inse hur viktigt patentverket är. Och vi måste... systemet är naturligtvis viktigt. Väldigt viktigt, och det även i vårt system. Det måste ju ändå hanteras, det måste sättas in i gudalandets struktur. Och det måste omorganiseras. Ja, patentverket lyder inte under oss. Inte än, men vi har ju ändå tagit beslut att vi har rent rättsligt övertagit alla dessa strukturer. Och vi har stängt FN. Och patentverket är en del av FNs strukturer. Så är det. Och vi måste ta itu med det här. Alla måste få... Det är mycket jobb. Det är mycket jobb. Och det här bara är underbar typ tillfälle att ta tag i saker. Ja. Nej, men han tycks ju vara en maktmänniska. Han vill ju ha makt. Han vill missbruka makt snarare sagt. För makt, ha makt är ingenting fel. Alla ska ha makt. Jo, men han vill missbruka makten. För såna här verk, och delvis är det för att vi har inte hunnit att definiera vilka medel som är civilisationens sammedel. Nej, rötter och byggsten, ja. Grundsten. Ja. Som får inte patenteras och privat förvaltas. Nej, absolut. Han kan få en så jävla dum idé. Och då är det bara att vi behöver helt enkelt göra det. Och jag är tacksam för att det kom fram ändå. Och jag är väldigt glad att jag hann förbjuda honom det igår. För det är god tid. Ifall han gör det nu så är det ju ogiltigt. Vi har redan varnat honom. Det finns video om det och allt. Ja, det hjälper väl inte för... Ja. Jo då. Jag tycker att det han gör är väldigt lämpligt för dem. Så stödjer de honom. Och i de strukturerna är det ju de som har makten. Så att det är... Ja, men det är inget unikt. För ifall systemet... Ifall när vi väl kommer igång och systemet vill stoppa oss, så kan de ju ha tusentals människor som kommer börja patentera allt vi har typ skapat. Ja, då är... Ja. Men den tiden är inne nu uppenbarligen, va? Och vi måste börja arbeta med det här helt enkelt. Ja. Och det är bara att avverka det här. Och kan du ringa honom igen när du får se om han har kommit in? Ja, det gör jag. Okej, han svarar inte. Men då ska jag skicka till honom sms också. Ja, tack. Det var direkten. Och då skriver jag att... Att du har svarat med mig. Jag finner också att det var vansinnigt. Ja, att jag har pratat med urklagaren av Östersjöväldets... Östersjö urfolksting. Ja. Och... att vi har vi får börja ta åtgärder
i det här ärendet. För det här är allt för viktigt verkligen. Ja. Okej. Okej, men då så. Och jag skickar till övriga nätverket också informationen om detta. Och ja, må gudarna vara med oss. Och, så att vi... Ja, det såg i det här fallet, för det här är väldigt riskabelt. Men det är bara kännetecknar allt som är väldigt riskabelt. Ja. Men vi kommer att lyckas. För gudarna är med oss så länge vi är med dem. Och vi är med dem. Ja. Och med vår folk. Vår älskade människoskara. På moder jord. Varenda en. Vilken urfolkningen är. Det är kärleksordning som råder snart. Ifall Ditta och Leif av Gudalandet får bestämma. Se mer på loveorder.info.